Phrases and structure words in the text, page 82 to 83, Unit 5. I'm Welsh and I live not far from Cardiff. Pink is the phrases to describe who you are, what you do, etc. on page 85 in the book. And the greens are structure words, example of structure words that make a text better. Let's start with the pink. Hello, my name's, but you can call me Babs. Så jag heter Barbara Jones, men du kan kalla mig för Babs. I am Welsh and I live not far from Cardiff. I am Swedish and I live 30 kilometers from my job, Mölndal, in a town called Floda. I grew up and went to school here. Jag växte upp och gick i skola här. I did not grow up. I did not go to school here. I grew up and went to school in a small village. I live in a small terraced house with a living room and kitchen downstairs and two small bedrooms and a bathroom upstairs. Så jag bor i ett litet radhus med ett vardagsrum och kök där nere och två små sovrum och ett badrum där uppe. Kan ni berätta hur ni bor? My father was a coal miner. Min pappa var gruvarbetare. Kan ni skriva vad era föräldrar gjorde eller gör? I can remember when I was a little girl that. I can remember when I was a little boy that. Jag kan komma ihåg när jag var liten flicka eller pojke att. Hur var det när ni var små? I was married and we had two children. Jag var gift och vi fick två barn. Or I am married, I am not married, etc. I have a part-time job as a secretary. Jag har ett deltidsarbete som sekreterare. Or I have a full-time job, or I study. I work from 9 to 12:30. Jag jobbar från 9 till 12:30. Let's look at the greens, the circles, structure words. Vi kan väl titta lite på strukturord som är bra att ha i en text så att det blir lite variation, lite längre meningar. Så. Ni kan många av dem, men ni kan väl se i texten att det finns många sådana. And, but, that som kan betyda att. I always tell people that. Jag berättar alltid för folk att. Kommer en bisats sen va? Precis som på svenska. Jones is also. Också. But. Men. Nearly everyone. Nästan alla. From the beginning. Från början. Lite tid. Instead, istället. Just outside, precis utanför. I live alone now, nu. With my little Welsh terrier, who is 7 years old, som är 7 år. Earlier, tidigare. Så. But they are grown up now and they have children of their own. So I'm a proud. Så jag är. So, där har ni så igen. My son lives in Cardiff so I can go and see him and his family when I like. När jag vill. Detta är också en bisats när. But
My daughter lives in Bangor, which is right up. Som. Jag brukar. Twice a year. 2 gånger om året. She's got a job at the university there. Det är svenskans där. Så hon har ett jobb på universitetet där. A few years ago. De har ordet ago. Ni kan inte säga for a few years ago. De säger bara ago. Så. Gregor goes with me everywhere. Överallt. Then. Sen. So I work from 9 to 12:30 and then. Och sen. Because. Därför. That. Att. I know that. Jag vet att. Every Wednesday evening. Varje onsdag kväll. Just for 2 hours. I 2 timmar. In the evening. Especially. Every Sunday. At 11. On Tuesday. Last year. This year. Here. Betyder ju här. It's here in the south. Det är här i södern. Next time. Nästa gång. As. Eftersom. But you won't understand much as it's entirely in Welsh. Men du kommer inte att förstå mycket eftersom. Så det här kan man också säga because. Det går lika bra. Every child who goes to school. Varje barn som går till skolan. And nearly. Nästan. Even my Gregor. Till och med. Even my Gregor. Till och med.